Så vi kikar in om extra te efter lite ledighet. Och det är den 11 maj. Ja, det visar rött här nu. Den ligger på 16.04 här runt 12 kan man säga. Skulle vi få en negativ stängning då, så får vi en datum 9. Jag pratar lite om 10 och 9. Och sen är lite man... Ja, som här exempel, han trycker på, gör en högre topp, trycker på, gör en högre topp och så viker det ner. Jag menar också här, han går upp och så går ner och så gör en högre topp och så viker ner. Och här då så gör jag en topp och så viker ner och så gör en högre topp och så viker ner. Så frågan är om det blir ja, samma sak här, att jag trycker på och det viker ner och så trycker på vidare upp och gör en högre topp och jag trycker på så vidare neråt. Det är lite som här, jag pratar om att de testar av så här 1, 2, 3. Och det är ju 1, 2, 3. Så intressant. 9, 10 är ju alltid något som jag brukar kika lite på. Ja, man kan ju se lite som här 10 också. Sen har vi, fick in botten där den 11 februari där. Så det kan finnas reaktionstid runt den datumet. 10. Ja, jag kanske missar den väldigt många här nu, men väl 7 det här. Ja, lite roligt fall att USA gick så bra i... Ja, i veckan. Och att det vänder ner nu då för OMX30 så. Det indikerar ju på, eller för mig, att USA kommer gå rött ikväll där. Det är vad jag tror i alla fall. Får vi en stängning under 16.03 så är det ju det positivt för oss som ligger kort nu då. Så vi får se vad som händer under dagen. Som det ser ut just nu då, så har det gått ner 18 punkter. Så frågan är om det också kan stoppa där, att det vänder upp nu då. Eller om det går ner till 20-21, ja 22 ungefär. Men ja, det är ju bara och vi tar ett annat fippar exempel så för att hitta diverse Fibonacci zoner ihop nu då. Brukar jag ju mena att exempel när det blir så här många Fibonacci-nivåer ihop, så kan det ju bli ett starkare zon av motstånd. Jag tar även det också. Som här exempel att nu har vi några stycken Fibonacci-nivåer här i den zonen. Nu har vi ju en trendlinje också där på, och det är ju från nu kör jag på här, vet du. Onsdagens lägsta, så går vi under den så blir det ju negativt. Kikar in Ultimate alltså lite. Där har ni gjort den högre toppen, han har gjort det bara lägre. Så vi har ju en negativ divergens där. Jag har skrivit 8 maj där. Så vi får se. Det kanske går ner och får lite stöd här. Och går upp igen. Och sen om det viker ner. Då får vi se. Kolla på. MA200 ligger på 1588.
Nu kan det vara så att det går ner och testar av och får stöd där och ja, bara ränner vidare uppåt. Jag brukar alltid märka ut exempel som jag gör nu och vi kan ta samma färg, eller vi tar den där. Då tar vi bort den där. Då menar jag exempel att så här gör jag ju varje dag. Märker ut exempel MA200 för om det skulle trycka på vidare neråt eller vad, ja, så ser man ju det sen i intradag om man går in så här exempel att ja, nu ligger MA200 på daglig här och det kanske är jättemassa med, eller jättemassa, jättemånga Fibonacci-nivåer också i den zonen. Ja, då kanske kan bli en bounce därifrån. Så, yes. Ja, en liten kort uppdatering. Så får vi se under dagen vad som händer där. Men ja, en stängning under 16.03 vore ju klockrent. Ja, får se. Den kanske går ner nu och får stöd någonstans här och sen trycker vidare uppåt. Det är det, det är så nära nu att trycka igen det här gapet. Och jag tror inte att det viker ner nu för en stora eller större nedgång. Det är så nära att det är nästan logiskt att det borde tryckas till. Och sen att det, ja, viker ner sen då. Men det är vad jag tror. Det kan vara också att det viker ner nu. Och, ja. Vi får se. Det är ingen som vet exakt vart vi ska. Yes. Vi kör så. Så får vi se vad som händer dagen som. Yes. Ha det så bra. Hej svejs.